Ja, hallå! Jokern94 här och... Dags för ny vlogg! Vad ska fan prata idag? Jag ska prata om att Shank har börjat. Hoppas ni gillar serien. Hoppas det! För jag gillar den också. Den är fett nice. Jag vet inte om det blir så lång vlogg idag. Och jag tänkte spela idag. Jag tänkte spela in mer Shank. Ni har tillfälle att göra nu. Det är nice. Nice spel. Det blir stort. Stort. Fina grejer. Fina grejer. Mer. Jag såg världens jävla bugg på vår Z. Där kommer... Några frågor på det. Skriv gärna i kommentarerna om ni har frågor på dem när jag nyser. Eller när jag nös. Fråga varför jag nös kanske. Jag har ingen aning. Men i alla fall, jag kommer säkert nysa igen. Jag känner att jag har på en gång. Nej, hade det. I alla fall. Nu känner jag att jag har en på gång. Shit! Skriv gärna i kommentarerna vad ni tyckte om den andra nysningen. Det skulle vara jättekul faktiskt. Bra. Mer. Just det, vår Zeta. Just det, jag la upp en del 1 för ett tag som det var. Då var en ljus bana. Och sen var det inte någon som inte gillade den, så jag drog upp en ny del 1. Var en ny, vet du hur många gånger vi kom spela in den? Nej, inte många. Men annars är ni en ny serie på Fredrik spelar spels kanal. Det är jättekul att jag fick vara med där. Då ska vi egentligen vara en till. Leda Fifi eller vad han heter. Ja. Han ska också vara med, men han har inte varit med de 5 första klippen, men han kommer säkert någon gång. Hoppas det, det ska bli jättekul då. Ni kommer se den här buggen snart, det är helt sjukt. Men ja, det är en ny vecka, det är onsdag, vlogg nummer 36. Idag har jag tagit min 114:e kort. Hade det jag. Hadra. Hade rittan lej. 114. Några frågor bra. Ska vi göra det i kommentarerna? Jag vet att det inte många som följer. Men jag vet att ni är prenumeranter hela tiden. Jag vet att någon som sa så här. Du får snacka med prenumeranter hela tiden. Okej, jag ska inte snacka med prenumeranter. Men, jag skulle gärna kul att någon skulle göra en shoutout till mig. Igen. Eller om någon. Eller jag skickar in en shoutout till någon. Eller att ni delar min kanal. Eller att ni säger att Jokern94 prenumererar på honom. Han är awesome. Ja, mer. Jag tänkte faktiskt till. Nu tjatar jag om prenumeranter. Förlåt jag säger, men nu kommer jag faktiskt säga det ändå. Skitsamma. Nu kör vi. 1, 2, 3 och 4. Nästa år tänkte jag faktiskt kanske få. Jag skulle vilja ha till nästa år 300 prenumeranter. Men jag vet inte om jag kommer få det. Det är det på typ 50 prenumeranter på 3 sekunder och jag får typ 50 prenumeranter på ett halvår. Ja, mer. Jag har faktiskt inget så mycket att berätta, men jag kommer att köra mer Shank. Shank i alla fall är den nya huvudserien på min kanal. Sen kommer Shank 2 och sen vi får se vad det kommer efter Shank 2. Jag får hitta något nytt spel då. Jag har sett på min kanal där det går spel, men vi får se om det blir det. Jag vet inte. Och jag vet inte om jag ska skaffa SimCity 5. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte om jag ska suga på det längre. Vi får se om det blir det. Jag vet inte om det blir det. Skitsamma. Det kommer en rolig grej här. Lite musik. Och en bugg som jag tycker i alla fall. Som jag tycker. I vår sätta. Det är vår sätta. Eller vår som man kallar. Men skitsamma. I alla fall. Ha det bra, så hörs vi i alla fall i nästa del av Shank. Samma dag som är bloggen då. Men ha det bra! Så nu hörs vi i alla fall nästa del. Hi. United States, Canada, Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Republic, Dominican, Cuba, Caribbean, Greenland, El Salvador too, Puerto Rico, Colombia, Venezuela, Honduras, Guyana, and still Guatemala, Bolivia, then Argentina, and Ecuador, Chile, Brazil, Costa Rica, Belize, Nicaragua, Bermuda, Bahamas, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Suriname, and French Guiana, Barbados, and Guam. Norway and Sweden and Iceland and Finland and Germany now one piece. Switzerland, Austria, Czechoslovakia, Italy, Turkey and Greece.